Så man hör ju att det händer saker här borta i alla fall. Nice, bra jobbat. Var det två med LMG eller? Det, nej, det var en mot den med varsin LMG. Jaha. Fan, kaos. Gör en shaggag om någon vill ha. Ja, nästa gång dator. Nästa gång. Jag tar två minikilder och en stor kilder sådär. Jag hade inte mycket att bygga med, alltså. Men dåligt med material. Tjena Mille, välkommen tillbaka. Var är de? Död. Nice. Jag har inte ens sett någon än. Jag har sett tre pers. Jag ligger en LMG här nog då. Nej, 4000. Den suger. Jag vet. Jag hade inget annat vapen. Antagligen vad man har väl. Kanske Sweden om du hinner. Det är först in får man. Ja, de hade lootat här igen. Då drar vi till tilten. Ja. Yeah. Har någon bandage eller medkit? Jag har medkit. Ja, nice. Ingen aning med Melle. Mille, förlåt. Vad just nu skrev L22. Så jag måste bara kolla. Ner blå och röda. De har... Ja, det gick ju sådär. Oh, jävlar, här var det kaos. Det gick fort också. Fan, vad hände? Jag bara kom ner nu. Ja, De var borta. Fler folk framför sig. Uppe på detta röda och blå också. Här är det. Nedanför. Och så är det rakt fram här också. Bra det. Det är en här också. Här. Bör vara fler folk. HS satt han två gånger.
Fick han. Nice. Har någon rocket? Jag har medkit om någon vill ha. Ja, här. Vem behövde här. Rocket? Här, jag. Här tar medkit. Gillar jag Disco Fever? Ja, ja smart. Sådär. Smart. Vinnima. Ja. Mm. Okay. Jobbig morsa. Men mamma, vi är ju inte min match. Mamma, hon är trög. Brukar låta så. Det är inte lätt. Nej. Undrar om det var fler i tiltet. Var det en kista? Är den över eller under? Ja, jag hörde den. Jag sket i den. Ja, den är över. Ja, det var en digel bara. Jag vill ha något att snipa med. Jag har 2,5 kilo om någon behöver. Jag har 400 skott om någon behöver. Hallå du, någon missar en legendary scarer. Bara låga. Jaså? Jag har en vanlig så tar du. Eller en epic. Detta är sagt. Vanlig. Jo, jag vet inte att jag var äldre. Så varsågod. Ta den där. Hallå igen Emil. Du får gratta syrran. Jag fyller år på lördag. Så ska vi röra oss mot Tomato Dusty. Det låter väl som en ruskigt bra plan faktiskt. Som fortfarande är kvar och tittar, ni är king här. Nice Max. Ville din bror titta på streamen? Mm. Kraus jag med. Folk framför oss. Vad? Jag hörde någon skjuta. Eller så var det någon av oss. Shotgun är med nu. Ja. Det var jag. Ja, jag tänkte det var någon av oss tror. Där är folk. Nej, jag är inte helt säker kan jag inte säga. Han är låg. Där var han. Där var han. Snyggt jobbat. Samma. Vars. Oh, jävlar. Jag är ju tyvärr sån att jag alltid säger det sista game och sen kör jag ändå mer sen. Jo, snart. Jo, jag stänger av efter matchen. Tjena, Rydiger. Nej. Se en här borta. Det är inte roligt. Du ska sova. Jo, jag fattar att du ska sova. Jag ser en i huset här. Är ni taggad? Taggad igen. Okej. Melvin, stäng av skärmen och sen kommer du tillbaka.
Min mamma inte fattar att fick han är i livet. Fick han. Nice, vi fick dem. Stäng av skärmen så länge. När hon kommer in så stänger du av skärmen och sen kommer tillbaka. Det gjorde en av mina mods en gång. Har någon rockets? Jag har flum, jag går ner Lars. 14. Ja, du kan få rockets utan mig. Jag har 6. Ska vi ta droppen eller? Vem var det som behövde rockets? Jag. Ja, det är inte lätt när... 40 stycken. När morsan är arg alltså. Ja, jag skulle ha druckit mini och så det också. Jag tänkte ingen skulle säga något. Hur många kills har du, kladdkaka? Det går bra nu. 4. Bra, bra. Ja, Ange med. Det går bra med för dig med. Vi ska visserligen bit, så frågan är om vi ska skita i droppen och springa mot ringen dig. Oh. Men det kommer nog bli kaos i cirkeln. Och det är kul när det är kaos. Ja, kaos är bra. Oh. Jag är ledsen. Jag är ledsen i chatten. Jag kommer stänga av efter detta game. Men ska du ha livestream imorgon eller något? Jag vet inte. Jag vet inte när jag livestreamar, för jag har 2 barn och jobb och allting detta. Så jag måste ta hand om det också. Ha det gott, Mille. Alla bygger upp varsin väg. Så det. Det är något som tar drop northeast. Tror jag i alla fall. Oj, det är 3 personer som launchpaddar hit. 3 pers. Ja, ser dem. Ena är taggad. Den där smakar på knocka 2. Knocka en till. Jag fick allihopa. Nej. Jo. Så här. Så här. Åh, herregud. Jag fick fan allihopa. Det gick ju som planerat. De hade 2 scars här nere. Om någon vill ha scar. Nej, jag har den. Kan jag ta några rockets tillbaka? Bara några stycken. Ska du ha det? Ja. Det är kul. Jäklar, så många börjar bli. Ja, va? Jag har 62 kvar, så det är fan. Ja, du. Nu tog de ballongen northeast. Det är någon som just started to heaven där. Åh, jäklar. Skottland under 5. Åh, en är close. Över oss på berget. South. Southeast. Vad rädd jag blev. Jag hoppade hela stolen alltså. De pushar. Behöver du bandage eller? Nej, jag har medkit. Okej. Okay. Ut och hjälp dem om du kan. Knockade den. Snyggt. Jag pushar. Nej.
Nej. Så jag grabbar. Vilket game. 9 kills är det. GG. GG boys.